time kicking, yes, I'm grooving. Tjena allihopa, Green Bar här med en ny video. Och idag ska vi köra en liten review på Snapshot 14W11B. Och det här blir en liten annorlunda video eftersom vi brukar inte göra reviews och sånt. Men det är bara Linus här idag, så ja. Så jag tycker vi börjar med första blocket. Och det heter Granite. Och det är, ja vad ska man säga, det ser ut som en tegelsten, men det är säkert typ en konstig sten. Oh, vänta, jag vet en grej vi kan göra. Ska vi se. Where do we have it? Here. Så, okej. Okay, ska vi se vad det heter på svenska? Ja, granite eller granite. Okej, okay, så det är väl typ någon stenaktig gris eller något. Ja, gris kan det faktiskt vara, tror jag. Ja, det kan det nog vara. Så nästa block så har vi polished granite. Det är exakt likadant, bara att den här är lite mer putsad. Och det är rätt coolt, för om man vill bygga coola grejer. Sen har vi diorite, som är exakt likadant, fast kanske vit grus eller något. Sen har vi polished diorite, som är likadant, fast putsad. Sen har vi andesite, som... Ja, det är väl också någon slags gris. Och sen har vi putsad andesite. Och det, ja, de här kan man faktiskt bygga rätt häftiga hus och grejer med. Sen har vi röd sand. Och det är exakt likadant som sand, som ni ser, det är så. Och det är väl en sand som är röd, antar jag. Häftig. Så, och sen har vi slimeblocken. Och de här är riktigt häftiga också. Ni ska väl se. Om man går uppe på dem, går det riktigt sakta. Och sen, om man hoppar, så studsar man på dem. Yay! Och sen, den sista grejen jag vet är det här. Om vi sätter fram ett skelett. Oj, de brann. Eller ja. Och sen sätter vi en varg. Tjup! Och så jagar vargen skeletonet. Det är riktigt coolt, för alltså, då får man mycket mer känsla i survival. Ja, om man kör survival och då får man lite mer survival-känsla i allt. Och det är riktigt nice, tycker jag. Eller hur, lilla boven? Eller hur? Ja. Så, ja, du gillar skelett. Alltså, jag vet inte om det är så med andra mobs. Vi kan prova med zombies. Ska vi det? Ja, vi prövar med zombies. Varför tänkte jag inte på det innan? Ja, vi prövar med zombies helt enkelt. Ja, eller ja. Zombie. Här har, nej, det var inte zombie. Här har vi zombie. Troop. Ska vi pröva med den? Kom nu, Bove. Gillar du zombies också? Nej, det gjorde du inte. Okej, okay, men i alla fall. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Och ja. Vi ses väl nästa gång allihopa. Och ha det skött. Hej då!